ta och kika på Golden EDI som är en integrationsplattform via en molntjänst. Med Golden EDI så kan vi naturligtvis skapa utgående fakturer som elektroniska fakturer, pdf och print. Men vi har också naturligtvis stöd för full EDI där vi kan skicka ordersvar, leveransaviseringar, priskataloger och så vidare. Vi kan också integrera mot andra typer av partners som till exempel tredjepartslager där vi behöver skicka plocksedlar och återkoppling från utleveranser. Och egentligen alla typer av integrationer man behöver göra emot Business Central kan vi hantera med hjälp av Golden EDI. Och när vi har skickat informationen från Business Central så går den till deras molntjänst och där gör de alla mappningar och konverteringar av meddelanden. Och på motsvarande sätt om du tar emot ett dokument så konverterar de det och översätter det så att vi kan läsa in det i Business Central. Så när jag är inne i Business Central så har vi installerat Golden EDI och det första man gör är att under assisterad inställning initiera Golden EDI. Då skapas det ett konto i deras molntjänst. Vi kan därefter enkelt konfigurera pdf-fakturer. Det finns en freemium där du kan skapa och distribuera fakturer via pdf. Vi har också deras basic invoice där du kan skapa fakturer via pdf, utskrift eller elektronisk faktura då. Och det finns också en mer avancerad fakturahantering. Vi kan också sätta upp integrationer mot olika EDI-flöden och det är ju någonting som Golden EDI hjälper till med att se till att vi konverterar och pratar det språk och de meddelanden som respektive partner har. Men här ser vi under fliken Golden EDI så ser vi då våra meddelandeköer. Och där ser man alla in- och utegående meddelanden som vi skickar. Det första vi måste göra är ju att ställa in Golden EDIs mappningar. Så här finns då färdiga integrationer som man kan använda. Men när det är en ny partner eller någon ny integration så är de till att ta fram de lösningar som behövs då. Och behövs det mer avancerade funktioner inne i Business Central som har i Golden EDI en plustjänst eller en extension där de också kan hjälpa till att lägga till funktionalitet i processen inne i Business Central. Jag tänkte visa ett exempel här mellan två bolag. Jag har till vänster mitt huvudbolag och till höger har jag mitt säljbolag. Vi gör så här att vi skapar en ny artikel i vårt masterbolag. Det som händer nu är att våran integration som ligger i bakgrunden kickar igång. Och efter en liten stund så ser vi nu här att våran cykel är skapad i vårt säljbolag också. Och i vår inställning hade vi sagt att vi ville ha ursprunglig beskrivning till beskrivning 2. Och det var för att om det hade funnits en existerande artikel så ville vi inte skriva över den. Och det här är någonting vi kan då styra vilka fält vi vill uppdatera. Vi kan sätta konverteringsregler och hantera till exempel olika prislistor och olika artiklar. I det här fallet så synkroniserar vi hela artikeln. Vi vill se att vi inte har med oss i säljbolaget de strukturer som vi har borta i masterbolaget. För i säljbolaget behöver vi bara de säljbara artiklarna då. Det vi kan göra nu är att vi skapar en försäljningsorder i vårt säljbolag. Vi kan sätta här att den här ska vara direktleverans. Så det vi kan göra här nu är att då skapa direkt en inköpsorder från vår försäljningsorder då. Men det finns lite andra processer man kan skapa de här med automatik då. Men vi kan då skapa en inköpsorder mot vårt huvudbolag. Och det som händer nu är att inköpsordern går iväg till vårt masterbolag. Och efter en liten stund så dyker den upp som en försäljningsorder där och vi kan göra en direkt leverans till våran kund. Och nu har vi en ny försäljningsorder som vi kan skicka direkt till våran slutkund. Och tillbaks till säljbolaget kan vi skicka en leveransavisering och de kan fakturera kunden.